God morgon. Som jag alltid brukar säga. Men nu så ska jag försöka ta mig till Santarém och köpa en båtbiljett till Manaus. Och ska jag bo på ett $15 hotell i Santarém. Ska vi se hur det går. Eller hur det ser ut. Men planen nu är väl egentligen att ta mig till Colombia sen och göra en djungeltur därifrån, för det känns som det man får mer för pengarna om man säger så. Helvete vilket hår vad jag har. I alla fall, här har vi sovit nu 6 dagar. Det känns som att jag fick reda på igår så var någonting man skulle göra här, men jag missade det. För ja, den informationen har jag inte hittat och inte fått fram den av någon, så blir det. Men ja, ska vi börja den här dagen nu då? Ta och försöka hitta en buss. Vi ses på bussen eller på hotellet. Ciao. Jag har precis checkat in till världens finaste hotell. Jag ska visa dig så här, vad man får för $15 i Brasilien. Men först ska vi se om jag kan lyckas få tag i en biljett till Manaus. Jag har inte gjort det än. Sen äta lunch. Men får se. Fortsättning följer på den här. Får se vad som händer. Kanske blir fast här. Kanske aldrig kommer härifrån. Fortfarande inga biljetter till Manaus, men nu har jag hittat båtstationen, så vi hoppas bättre lycka här. Och se. Återstår att se. Nej, det gick inte att köpa biljetter på båtterminalen på det här företaget. Men nu har jag gått i 40 minuter till. Nu ska vi hoppas på att jag kan få en biljett här. Önskar mig lycka till. Tålamodet, ja, så jag håller med. Finally, nu har jag min jävla biljett. Ja, fan, ett mysterium att läsa detta. Man har försökt med en massa app att få klarhet. Nej, bla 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 bla. Inte den bästa servicen, men 400 spänn, 2 dygn. Jag vet inte begära så mycket upp på servicen då, men nu har jag biljetter i alla fall. Sjuk lättnad att inte bli fast här. Mysig stad såg jag då, fan. Man vill ju uppleva något annat än en stad. Ja, vi får se. Men imorgon 10:00 där då. See you! Just det, ska vi visa hotellet sen också. Den får man inte glömma. Till på återseende. Välkommen till Springfield i Amazonas. Med andra ord, Santarém. Men nu ska vi kolla på mitt hotell här. Det är ju, förstår ni, det som är här. Portobello Hotel. Det finns en glasskiosk bredvid där. Tummen upp.
ska vi se om vi kan krossa vägen utan att bli överkörda. Café, desayuno. Das. Så, frukost får man också här för $15. Och här så är min trappuppgång. Inte så illa. Det är ett bra nummer. Ska vi se hur det ser ut här. Ja. Aircon. Toalett. Toalettpapper. Rinnande. Ja. Säng. TV som inte en gammal hederlig tjock-TV. Han har fått fån. Ja, så ser det, kan det se ut. Inga fönster. Men det duger. Nej, det är bra. Ja, vad är det vi ser? Electrolux. Känner man sig så hemma. Nu ska vi testa frukosten här. På det här 15 kronors vandrarhemmet. Se vad man får. För $15 med sig. Ja, vad tycker ni om utsikten från hotellet? Ja. Lite Springfield va? Simpsons.